61, som ni ser här, vad kan grafen tänkas beskriva? Ge ett förslag. De har beskrivit någonting jättebra i er bok. Du kan läsa det. Eller du kan skaffa eget berättelse. Till exempel, så går man lite saktare. Glömmer man någonting och letar det efter. Glömmer man någonting så vänder man hem igen. Kan tänka oss att det här är hem. Avstånd från hemmet, en meter ju. Och sen, oftast plånbok ju, glömmer man. Sen letade och hittade den. Man är lite kanske förtjänad till bussen, så springer man lite fortare. Därför att här, förändringen här är mycket, mycket saktare här än den andra. Och sen väntade på bussen. Och sen fortsätter man sin färd då, om man säger så. Eller kanske inte bussen, eller träffar man någon och sen fortsätter man. Det finns olika.